Serpenta, ja. Vilken är din första bok? Jag har med mig Elma Skuggtvilling, del 1 av Michaela Liss. Den här boken handlar om 14-åriga Elma som snart ska fylla 15 år gammal. Hon lever i Ljusland, den världen där tvillingar är speciella och har krafter. Och på något sätt så fyller alla tvillingar i hela världen samma dag. Oj. Elma bor med sina två mostrar som faktiskt är tvillingar. Och för första gången så får Elma vara med på tvillingdagen. Den dagen de firar alla tvillingar som blir 15 år gamla och får sina krafter. Det är så att det gick verkligen inte som någon av dem någonsin skulle ha trott. Det är så att drottningen säger att Ljusland har ett hot mot sig. Och då pekar drottningen på Elma. Oj. Det betyder att Elma behöver nu fly. Och samtidigt som Elma flyr så måste hon ta reda på sin sanna historia. Är Elma så normal som hon har alltid trott? Eller kan hon förändra världen? Hon kanske har krafter. Mm. Oh. Det får ni veta om ni läser den här boken. Spännande. Vad spännande. Det räcker nästan med omslaget för att fatta att det där är en bra bok. Ja, faktiskt. Mm. Med eld i händerna. Mm.